Vitalis stipendium 2023 går till Virginia Sasso, region Västerbotten. Västerbotten utan gränser. Projektet heter Västerbotten utan gränser. Och det handlar om att kunna använda kompetens inom hälso- och sjukvård oavsett var den finns. Så vi ser ju tekniken och digitalisering som en möjliggörare. Och sen försöker vi tänja gränserna så mycket det går och använda kompetens, läkare eller sjuksköterskor, även om det finns någon annanstans än i Region Västerbotten. Så vi använder teknik för att anknyta kompetens till våra patienter. Och hur är tanken att det ska liksom utveckla vården? För det första ökar tillgänglighet till vård. Vi har ju en jätteutmaning kring kompetensförsörjning. Vi har ju problem med att rekrytera personal till hälso- och sjukvård, men sen har vi också ett jätteproblem att behålla personal. Så vår vision är ju att inte bara attrahera personal som kanske finns på andra ställen, utan att också skapa en arbetsmiljö och en flexibilitet i arbetslivet som gör att de vill just stanna och jobba kvar. Finns det utvecklingspotential? Finns det regioner exempelvis eller fler områden där det här kan användas inom och sådär? Nej, men vi tycker det finns en jättestor potential. Alltså, fler regioner självklart. Inom vår region finns ju fortfarande en stor potential att utveckla. Alla regioner, kommuner, vi ser också en potential i andra branscher. Det pågår ju en omställning i norra Sverige där vi behöver väldigt mycket arbetskraft och mycket av den behöver vara på plats, men en del kan man ju göra digitalt. Så att vår vision är ju det här att kunna kombinera den digitala med den fysiska med hjälp av teknik och erbjuda medarbetare den där. Alltså att kunna leva det livet de vill leva och ändå kunna jobba på det här sättet som de vill jobba. Och i vårat fall leverera en god vård till våra patienter oavsett var de befinner sig. Avslutningsvis då, om 2-3 år, är det här ett vanligt sätt att leverera vård i Sverige? Ja, det är det.